En annan stor grej under veckan har ju varit det här med den så kallade infrastruktursatsningen som kommer från alliansen. Jakob, vad tycker du om det här? Ger den tillräckligt för vår infrastruktur? Eller alltså så här, mer pengar till infrastrukturen är alltid bra. Absolut. Så att liksom, jag tycker ändå att det är lite bra att de tagit i alla fall ett steg åt rätt håll. Vad är det nu alliansen har gjort då? Om jag minns rätt så är det 3,6 miljarder över 2012 och 2013. Ja, precis. Över två år. Mm. Och det är bra. Men det är inte i närheten av det som behövs. Det som Trafikverket kräver är ju det som Miljöpartiet har föreslagit. Alltså ja. 100 miljarder över de närmaste 10 åren. Det är det som verkligen behövs. Jag skriver på en blogg och när vi har skrivit om det här nyheten så har vi använt ordet återställare. Alltså det som har hänt tidigare är ju att alliansen har dragit ner på anslagen till just infrastruktur och just till tågen då. Man tänker sig en jobbig kväll ute och sen så morgonen efter tar man en återställare och liksom hjälper till lite där, men i längden blir det bara värre. Ja, ju fler återställare man tar. Ja, så det är någon slags damage control för att, ja, att man har ett behov av att synas, agera i den här frågan. För Miljöpartiet har legat på att, liksom att vi måste göra någonting åt det här. Vi kan tänka oss att samtala med regeringen om detta, och då måste de kunna visa framfötterna, och då så gör de en sån här liten satsning. Och det visar ändå på att Miljöpartiet har inverkan, att när vi skriver debattartiklar och när vi kräver saker och ting, då tvingar det regeringen att agera. Fast det blir ju också väldigt töntigt. Alltså de 3,6 miljarder under tvåårsperiod mot det som Miljöpartiet sen går ut och föreslår 100 miljarder 2 dagar senare. Ja. Det här är bara intressant, för tidigare har ju snackats om en eventuell uppgörelse mellan Miljöpartiet och alliansen i den här frågan. Ja, den är utesluten nu, eller hur? För jag såg även, vad heter hon, vår talesperson i de frågorna. Från Skåne. Anna-Karin Smith. Nej, heter hon så? Karin Svensson-Smith. Karin Svensson-Smith. Ja, just det. Karin Svensson-Smith. Hon gick ut på Newsmint tror jag, och skrev att nu är det längre ifrån en uppgörelse. För det här är liksom, Miljöpartiet kan inte stå för den här politiken. Nej, men hade regeringen varit seriös med att man ville göra någonting ordentligt och att man vill samarbeta över blockgränsen, då hade man inte gjort den här satsningen. Då hade man suttit ner och samtalat med Miljöpartiet. Men det har man inte vågat göra. En återställare kanske. Nu har vi ju ändå kommit in på vår egen politik så att säga, och då kan vi ju faktiskt prata om den, ja, vad ska man säga, elefanten i rummet. Två stora avhopp och en ny ekonomisk politisk talesperson, Per Bolund, som också faktiskt var oppositionsborgarråd i Stockholm. Jakob, jag tänkte fråga, hur klarar sig kommunfullmäktige nu utan ett oppositionsborgarråd? Jag tror att det kommer fungera alldeles utmärkt. Vi har många skickliga politiker i kommunfullmäktige. Så det kommer gå alldeles utmärkt. Även om vi kommer sakna Per väldigt mycket. Men han kommer göra ett alldeles utmärkt jobb i riksdagen som ekonomisk politisk talesperson. Det kan nästan vara så att han kommer ännu mer till sin rätt i den posten. Mm. Så att på det hela taget tror jag att detta är bra för Miljöpartiet. Mm. Och Maria, hur känns det att ha Per tillbaka i riksdagen nu? Det känns mycket bra. Jag tror också att det är ett svårt val som han har gjort, att lämna politiken i Stockholm för att kunna ta ett ansvar som ekonomisk politisk talesperson. Och det var säkert inte lätt när han gjorde det valet, men det är väldigt välkommet att han kom fram till det. För jag tror det är precis det som behövs framöver, att vi fortsätter visa att vi är ansvarsfulla när det gäller den ekonomiska politiken. För det är där vi har haft ganska stora trovärdighetsproblem tidigare, att människor inte riktigt har känt att hela paketet har hållit ihop. Och ska vi bli ett bredare alternativ, den tredje kraften i svensk politik, då behövs det. Och därför så tror jag det är ett väldigt viktigt val han har gjort. Och jag tror också att Stockholmspolitiken kommer klara sig mycket väl. För det finns väldigt många kompetenta människor som kan bygga upp någonting nu i Stockholm inför nästa val. Och göra att vi kan göra ett ännu bättre val i Stockholm också. Så att jag tycker att det känns väldigt bra. Samtidigt så kommer jag sakna både Maria och Mikaela väldigt mycket. De är två fantastiska personer. Två riktigt stora, viktiga politiska förebilder för mig personligen. Och de kommer ju absolut att lämna ett tomrum efter sig. Men jag tror att de personerna som kommer in nu och den grupp som nu skapas i riksdagen kommer att kunna bli
få mycket saker uträttat och bli göra mycket nu och inför nästa val. Så det känns på det hela taget väldigt positivt. Mm. Men de här, både Waltersson och Wetterstrand är ju kanske två av de absolut kändaste politikerna vi har i Miljöpartiet. Mm. På vilket sätt kommer det att få effekt, eller på vilket sätt kommer det lämna spår efter sig att de, eller på vilket sätt kommer det inte lämna spår efter sig att de lämnar nu? Vad kan det bli några negativa konsekvenser av det här liksom på något sätt? Jag tycker att på kort sikt så är det kanske den största förlusten är att Mikael Waltersson har inte bara tagit ett väldigt stort lass i att kommunicera ekonomisk politik utåt utan också att vara gruppledare internt och få laget att fungera ihop. Vilket jag tror många utanför kanske inte märker att det är ett väldigt stort och viktigt uppdrag. Och så. Och nu har vi nya gruppledare och det kommer också gå bra. Jag tycker att valet av Gunnar Eriksson är ett väldigt bra val. Hon kommer ett utmärkt jobb. Men på hela taget tycker jag att det är ganska rimligt att vi har den här typen av rotationsprinciper. Absolut. Två personer som under de senaste 10 åren verkligen lagt ner sitt själ och hjärta i Miljöpartiet, att de nog får utrymme att ta en paus, göra något annat ett tag och sen så kanske kunna komma tillbaka sen i en annan kapacitet. För de flesta andra partier så är det snarare så att man gör någonting under en sån här period och så fortsätter man kanske lite för länge och sen är man förbrukad. Så det här på hela taget tycker jag att det är väldigt bra. Mm. Mm. Vad ska man säga om vi den här ja, om man ska kalla det kängan som vi ändå fick i och med Mikaelas avhopp, att hon skrev en debattartikel och kritiserade lite att vi inte höll öppet för samarbete med Moderaterna på samma sätt som hon gärna hade velat sett. Nu har vi ju väldigt mycket, alltså vi har ju förnyat partiet väldigt mycket på väldigt kort tid. Det är ju nästan, ja, inte en ny partistyrelse men många nya och nya språkrör och en ny gruppledare och sådär och ny ekonomisk politisk talsperson. Nya medlemmar. Ja, nya medlemmar, absolut. Ganska många till och med. Mm. Så hur har det liksom förändrats mycket sen valet? För det har ju, många personer har ju bytts ut och sådär. Ser vårt läge? Vad är det för fråga du vill ha nu? Alltså, jag undrar, ser vårt läge annorlunda ut nu? Alltså med till exempel alltså vårt förhandlingsläge. Har vi en annan utgångspunkt nu för att vi har nya personer? Jag tror att det är fortfarande väldigt tydligt att vi vill vara ett konstruktivt oppositionsparti. Och att vi vill satsa på att ta fram egen politik och genomföra den partiprogramsrevidering som vi håller på med till exempel. Att det är ett ganska bra period att just fokusera på det. Däremot så har vi ju också varit öppna för att enskilda sakfrågor, om vi tycker att det leder politiken framåt, kunna samarbeta med regeringen till exempel. Och det har vi gjort i migrationsfrågor. Och vi har även, eller språkrören har ju även skrivit på DN Debatt att man skulle kunna vara öppen för andra att samarbeta i andra frågor, till exempel järnvägssatsningar och så vidare. Men jag tror att det är en ganska intressant period i svensk politik. För det är inte bara Miljöpartiet som har förändrats och förnyats. Utan det händer väldigt, väldigt många förflyttningar eller positionsförändringar överhuvudtaget i svensk politik. Någon av er sa tidigare att Centern är mer höger än Moderaterna nu. Och så är det ju verkligen. Moderaterna är kanske mycket mindre höger än både Centern och Folkpartiet. Och Folkpartiet för 10 år sedan var ju inte samma Folkpartiet som det är idag. Eller Folkpartiet på 90-talet under Bengt Westerbergs tid. Så det sker så otroligt mycket. Och jag tror att Socialdemokraterna och var de är på väg, det är också väldigt öppet. Och därför men så tror jag att det är ganska svårt att... Nu nämner du en massa olika uppgörelser här. Som eventuella och sådana som vi har gjort med Alliansen. Samtidigt så finns det ju liksom enkätsundersökningar som visar att 72% av Miljöpartiets medlemmar faktiskt anser sig vara vänsterinriktade. Mm. Alltså är inte det här, nu måste jag säga, är inte det att backstabba sina väljare? Eller sina medlemmar? Att hålla på och göra upp med Alliansen hela tiden. Jag tror att det viktigaste som människor som röstar på Miljöpartiet tycker, det är att vi får igenom grön politik. Det är att vi gör världen mer grön, hållbar, mer mänsklig, mer solidarisk. Och men att sätta sig i regering? Nej, jag tror absolut ingen vill sätta sig i regering med Alliansen. Seriöst, det tror jag ingen i hela Miljöpartiet vill.
Så det tror jag är helt utslutet. Men jag tror att däremot att försöka driva politiken framåt i vissa sakfrågor, det tror jag absolut att folk har en förståelse för. Och det är egentligen det som är själva kärnan i politik också, att man tar små steg i en riktning mot det samhälle som man vill till. Och man kommer antagligen inte nå hela vägen fram, och man måste också förhålla sig till den politiska verklighet som finns. Vilka olika politiska krafter som man kan kompromissa med eller komma överens med eller bilda samarbeten med. Och det är inte alltid helt enkelt, för det betyder antagligen att man kommer inte nå hela vägen fram, utan man kommer behöva acceptera att man inte kan komma så långt som man vill ibland. Men om det sammanlagt gör att man kommer närmare sitt mål eller närmare sin vision, så tror jag absolut att det är det uppdrag som våra väljare har gett oss. Men jag tror inte att vi har fått något som helst förtroende att gå in i en alliansregering. Jakob, vill du ha Anders Borg som finansminister 2014? Vi sökte i valet 2010 så sökte vi mandat för att bilda regering tillsammans med Socialdemokraterna. Jag tror att många ska bli väldigt upprörda, mig själv inblandad, om vi då sen skulle gå och sätta oss i regering med alliansen. Det tror jag, det är uteslutet för i princip alla miljöpartister. Jag håller med Maria. Det som däremot är annorlunda är att visst, Miljöpartiet är i förändring som parti sedan länge tillbaka, men också det politiska landskapet håller på att förändras. Och vissa ser partipolitiken som en episk kamp mellan höger och vänster, och att det är alltid viktigare än hur sakfrågan utvecklas. Men för Miljöpartiet så är vi del i en episk kamp för en bättre värld, och det kommer alltid komma före. Så att finns det utrymme för oss att gå in i en överenskommelse som faktiskt leder till en bättre värld, så tycker jag att då är det rimligt att man gör det. Men då får ju det inte innebära försämringar på andra områden. Jag tänkte precis fråga det. Alltså, det är det som är kärnan i hela. Vi ska aldrig ingå i överenskommelser som bidrar till en sämre värld. Men om vi gör en överenskommelse som leder till en bättre värld, så måste vi kunna göra det, även om det är en överenskommelse tillsammans med partier som vi inte känner att vi står särskilt nära. Vi måste alltid hålla ögonen på bollen. Att inte liksom fastna i den här liksom, eviga kampen. Som att den alltid är det enskilt viktigaste. Och att det är viktigare än att det faktiskt skulle bli fler järnvägar, eller att fler barn skulle få skolgång, eller fler sjuka skulle faktiskt få sjukvård. Vi måste alltid ha vårt fokus på världsförbättring. Jag har några citat som jag måste ta med Anders Borg kopplat till att vi har snackat om järnvägen också. Anders Borg har ju sagt att det har investerats för mycket i svensk järnväg. Sen har han sagt att det är 7 gånger viktigare att investera pengar i motorvägar än i järnvägar. Ja, då svarar jag att det är 7 gånger 77 gånger viktigare att investera i järnvägen. Att han inte blir... Men okay, det betyder inte... Om man funderar på att göra någon överenskommelse om infrastruktur med regeringen, så innebär inte det att det är för att man tycker att regeringens politik står väldigt nära vår. Nej. Utan snarare så kan det ju vara ju så att man tycker att de har helt fel fokus om de säger att det är 7 gånger viktigare eller sätter upp ett mål på minst 50% vägar och vill förändra det så att det blir bättre. Så att det blir mer järnvägssatsningar. Men är det de här svaren ni har gett nu, är det det ni skulle svara på folk som för resonemanget att när man samarbetar med regeringen så ger man liksom legitimitet till den dåliga delen av politiken? Alltså, när man samarbetar med regeringen så ger man också legitimitet till utförsäkringarna och vargpolitiken och alltså allt det här. Jag tror att om det skulle vara så att Miljöpartiet skulle gå in i något organiserat samarbete i en mängd frågor, då skulle det kunna bli så. Som när Miljöpartiet var någon form av stödparti till den socialdemokratiska regeringen, och så får det absolut inte bli. Men däremot ser man några enskilda frågor som man ser kan driva utvecklingen framåt, som med migration till exempel, eller om man ska göra infrastrukturinvesteringar. Där kan det finnas en poäng, men absolut inte breda samarbete som skulle göra att vi skulle bli något stödparti eller så. Den här regeringen har försatt sig själv i minoritet, och det är inte vår uppgift att rädda dem eller försöka göra det smidigt för dem, utan det är ett problem som de har. Nej, vår uppgift är inte att rädda regeringen, vår uppgift är att förbättra världen. Och det tänker vi göra oavsett vem som är statsminister, så måste Miljöpartiets fokus alltid vara att förbättra världen.